I höstas fick regionala kulturverksamheter 150 miljoner från Kulturrådet som var för att lindra de ekonomiska svårigheterna utifrån coronapandemin. 4,5 miljoner fick Örebro län. De medlen fördelade vi till 6 olika kulturaktörer. Vi har nu frågat Örebro länsteater, länsmuseet och länsmusiken vad det här stödet har betytt för dem och vad de har på gång i sina verksamheter. Det här stödet det har inneburit för oss att vi har kunnat ha en arbetsro. Vi har kunnat genomföra vår planerade repertoar, men för 50 personer åt gången. Vi har också spelat skolteater under hela den här tiden. Twerkface, en humorföreställning för mellanstadiet. Och Min häst, en lågstadieföreställning som handlar om hästar och hästkultur och hästens samspel med människan över tid. Utöver det här så har vi också startat en playtjänst på vår hemsida. Det har gått att hyra våra föreställningar så att man kan se teater på distans. Det här har vi genomfört genom att ha professionella filmteam som filmat av våra föreställningar. Och sen har de då gått att hyra på vår hemsida. Tack vare stödet har vi kunnat hålla öppet alla dagar i veckan på Siggebohyttans Bergsmansgård. Och Siggebohyttan är ju det perfekta besöksmålet en coronasommar. Vi har också kunnat göra en digital satsning på filmer och på digital pedagogik för skolan. Och nu, inför julen, så har Närketomten varit på besök ute i länet och finns att se på Instagram. Tack vare stödet har vi kunnat erbjuda digitala konserter för barn och vuxna med Svenska Kammarorkestern och med frilansande musiker. Konserten har kunnat ses helt gratis på vår hemsida och i sociala medier. Vi har också spelat in pedagogiskt filmmaterial till förskolan. Tack vare stödet har vi nått en stor publik där vissa digitala konserter haft närmare 14 000 visningar och med flera tusen tittare ute i Europa. Vill du veta mer om vår regionala kultur så är du välkommen till vår hemsida. Varmt välkommen till oss.